Så är de iväg. Snabb start från nummer 4, Roycroft. Tar ledningen mellan hästar nummer 5, White Strip. Längre ut 6, Wolfof Vancouver. 6, Wolfof Vancouver på väg mot tät för 4, Roycroft. Där finns också nummer 5, White Strip, utifrån nummer 8, Fernando. Favoriten nummer 6, Wolfof Vancouver, med 8, Fernando närmast. Där bakom finns vi Rail 3 Columbia, där finns 4 Roycroft, 5 White Strip, 7 Alderan. Där bakom nummer 10 Warhawk och 9 Flying Glint. 6 Wolfof Vancouver för 8 Fernando. Sedan 3 Columbia, 4 Roycroft, längre ut 7 Alderan, där bakom 10 Warhawk. Sedan har vi 5 White Strip och 9 Flying Glint. Nummer 6, Wolfof Vancouver. För 8, Fernando. 4, Roycroft. De är inne i slutsvängen med 6, Wolfof Vancouver. Längden för 8, Fernando. Där bakom som tredje, 4, Roycroft. Sedan en bit ner till nummer 10, Warhawk. Men där framme, nummer 6, Wolfof Vancouver. För 8, Fernando. Och 4, Roycroft. Nästan han når upploppet. Favoriten 6, Wolfof Vancouver, har några längder till nummer 8, Fernando. 6, Wolfof Vancouver för 8, Fernando. Och det är en säker ledning för favoriten här kort före mål. På väg mot segern, nummer 6, Wolfof Vancouver. Jag har lite på mig. Han tog över ledningen ganska fort inledningsvis av loppet.